Ska vi se. Hej. Hej. Vad heter du? Jag heter Robin. Hej Robin. Hur många år är du? 5. Hej. Känner du Annette? Mm. Vem är det? Det är min mamma. Är hon där? Ja. Kan du hämta och ropa på henne? Ja. Ja. Tyst, jag spelar bingolott och så. Mamma är hemma. Vad sa du? Mamma är inte hemma. Inte mamma hemma? Robin, vem är det som är hemma där då? Pappa. Hämta pappa då. Han är på toa.